Kära kära lyssnare, ni hör min röst genom avsnittet och vi vet vad det betyder. Det är tävling på gång. Den här gången har vi nöjet att tävla ut 3 exemplar av Ready Player One, Steven Spielbergs senaste storfilm och tillika ett gigantiskt kärleksbrev till allt vad nördkultur heter. Som vanligt hittar ni instruktioner på hur ni går tillväga och regler på vår Facebook- och Instagram-sida och vi önskar er alla lycka till! Finns det något trevligare än att tävla ut filmer till filmälskare? Kanske inte. Men på en god andra plats i alla fall så hittar vi att prata med de som står bakom filmerna. I veckans avsnitt så hade vi turen att få prata med filmskaparen Per Larsson. Han håller just nu på att slutföra sin skräckfilm The American in Stockholm där vi bland annat hittar Ted Åström i en av rollerna. Så luta er tillbaka och njut av detta avsnitt som är en fullängdsintervju med Per Larsson. Mycket nöje! Yippee-ki-yay, Mr. Falcon! Jajamensan gott folk, hjärtligt välkommen till avsnitt nummer 86 av Creative Meta Podcast. Ni har med mig Kalle. Joakim Granström. Joakim Avoya. Ja, Per Larsson. Yes. Och ja, liten intervjuavsnitt här. Så vi kan ju börja med Per här då, som är filmskapare och kan berätta lite om sig själv här. Ja, vad härligt för att jag brukar alltid fundera lite grann på hur jag ska beskriva mig själv. Man kan väl, i kort sammanfattning, jag är en person som pratar väldigt mycket, ska ni veta. Välkänd för det. Men vi tar korta versionen då. Jag är en kille uppvuxen i Piteå som fick ett tidigt konstnärligt intresse och gick på estetiskt program. Flyttade till Stockholm för att plugga tv. Retade på lite grann i tv-branschen. Väldigt mycket gratisjobb. Och lyckades väl inte riktigt som jag hade tänkt mig, och då drar det väldigt kort, för jag hade tänkt bli en tv-producent. Sen har jag genom åren retat på med andra jobb som försäljning. Idag så är jag utbildad lärare, lyckats få faktiskt bli läggad lärare inom handel. Så på pappret kan man säga att jag är en handelslärare om jag kollar på det här vanliga jobb som jag har. Men utöver mitt brödjobb som handelslärare så är jag ju en... Jag har ju haft kvar mitt kortfilmsintresse ända sedan tonåren då jag gjorde kortfilmer. Så jag är ju en filmare, även om jag själv har lite svårt att sätta det epitetet eller namnet filmare. Men jag är ju en filmare eftersom jag gjort filmer helt klart. Jag har ju dock inte gjort någon... film som har gått på biografkedjorna, eller biografkedjan. Det har jag inte gjort, men jag har gjort egna visningar. Men Per, många är ju så här, vi är ju väldigt intresserade av film också, vi pratar ju om det hela tiden, men hur kommer det sig att det drev dig in på just filmskapandets bana egentligen? Ja, det är väl enkelt förklarat så att jag växte upp i vuxen ålder kom jag in i en tidig konflikt, ganska omgående, särskilt i Stockholm. På grund av hur jag växte upp med de filmer och serier som jag växte upp. Jag växte upp med när vi hade bara 2 tv-kanaler. Ja. och sen var jag också den i klassen som fick garanterat. Det kan ju finnas någon som vill motsäga mig från min gamla grundskoleklass. Men jag fick se väldigt mycket... Jag lyckades se väldigt mycket skräckfilm när jag var barn, och det är ju ja, tack vare min bror då. Han försökte ju ibland så här, bara, nej men vänta nu, du får inte se den här filmen. Då tittar jag in genom nyckelhålet. Det är de man vill se extra. De vill man ju se extra mycket när man inte får se den. Ja, exakt. Och det var ju... Så att, jag såg ju dem, det var ju Brain Dead och det var ju Bad News, och ju äldre jag blev, när jag kom upp i tonåren, så började jag bli intresserad av splatterfilmer till exempel. Och
Men just Bad News med Peter Jackson, då såg jag en dokumentär och jag såg att han hade lyckats med väldigt små medel. Jag upptäckte också en annan komedigrupp som var från England som gjorde Bad News. Det är Hemma i värst gänget, ett komedigäng som även gjorde Bottom. Eller ja, Rick Mail var i alla fall en där. Så jag fick någon slags insikt när jag var 15-16. Det verkar som att man kan göra saker med små medel. Så det liksom pyrde där i bakgrunden och jag fick en möjlighet att låna en videokamera av min pappa genom hans jobb. Och gjorde lite vansinniga, ja, nu menar jag riktigt vansinniga kortfilmer som jag kan inte riktigt, inte bara jag och mina kompisar gjorde det tillsammans. Så att, ja, just det. Det var inte så att jag skrev allt manus, men jag var absolut the driving force. Det innebär ju att, ja, vad ska man säga, det går inte, jag kan inte riktigt ta in de här filmerna som vi gjorde och säga liksom, det här är allting, det här står jag för. Men jag gjorde en film som heter Midnight Massacre till exempel, som handlar om en seriemördare. Gick runt med motorsåg, men motorsågen fungerade inte. Och han såg ut som en gammal gubbe, men han lyckades ändå döda massor med människor. Sen var det ju det här med Knesset ZTV. Att jag blev väldigt, tyckte det var häftigt att se de här killarna. Jag har ju, jag känner dem knappast, men jag har så här korta ögonblick, eller träffat ett par från Killinggänget. Ett par killar där. Pratade lite grann när jag stretade på i Stockholm, jag var i 25 års ålder. Men jag har ju absolut ingen kontakt med dem och känner dem inte. Men det var Knesset-gänget på ZTV fick mig att tänka att nu ska jag bli tv-producent. Eftersom det enda man gör är att sitta, man är cool i en soffa, man sitter och diskuterar, filosoferar, och sen tänkte jag kanske att man kan få tjejer också på det sättet. Att, ja, faktiskt. Helt ärligt. Det har väl varit motivationen för det mesta genom alla tider när det kommer till män, känns det som, så du är nog inte unik i det sammanhanget. Nej, i alla fall. Nej, exakt. Men det där sprack ju efter några år i Stockholm. Jag höll ju fanan högt och tänkte att det här går ju. Men tv-producentbiten fick jag släppa vid, sakta men säkert. Så jag började med närmare 30 så var det som en sprucken. Alltså det höll inte. Så då gav upp de här tv-producentplanerna. Och sen så tänkte jag lite så här. Amen. Okej. Okay. Det här var ju en förlust kan man säga. Eller det var ju inget. Det här fungerade ju inte. Så då tänkte jag. Men okej. Okay. Där gick jag bet. Men så tänkte jag kan ha kvar, jag kan ha ett vanligt jobb, så kan jag liksom göra sidan av. Så då gick jag med i Filmcentrum Stockholm. Och genom Filmcentrum Stockholm grundad av Stefan Jarl, så blev jag liksom, då kom jag in i ett sammanhang igen. Och då kände jag mig liksom okej, okay, ja men det lirar ändå, jag kan ändå träffa andra så här liknande drömmare. Och allt ifrån, alltså verkligen, nu menar jag från helt andra håll och kanter. Jag träffade via Filmcentrum i Stockholm som inte finns kvar i Stockholm nu. Det finns som en slags riksförening. Det finns som en riksförening. Men då träffade jag filmare som hade helt annan smak. Unga filmare, tjejer och killar, människor med annan sexuell läggning. Alltså queerfilm. Och jag då som är mer, eller väldigt, väldigt amerikansk i min smak, tycker jag liksom enkelt förenklat då. Men jag kunde träffa sådana och samspråka och det var ingen som, det var inte så att jag blev mördad av dem utan, ja. Det får vi hoppas. Ja, exakt. Det blev som ändå att, ja, min självbildande, ja men jag är ändå någon slags filmare så jag tog med filmutrustning även ibland på något jobb minns jag när jag jobbade som säljare och sen gnetar jag på och sen så har jag väl jag har accepterat att jag är en filmare, men jag har liksom släppt helt och hållet att
att det är liksom som en titel jag vill åt, att jag vill gå runt och kalla mig för filmare. Eller jag inser att det, någonstans måste man ju ändå erkänna att man är ju en filmare eftersom man filmar. Så jag har väl liksom kommit som ett sjunkande skepp, eller som ett vasaskepp eller någonting, har jag liksom dragit mig upp ur den här självbildsurjan som jag hade. Och jag har ju nätverkat, eller inte så här att jag nätverkar jättemedvetet, men jag har ju lite vänner som håller på och nästan är lite samma sitt så där som mig. Jag känner ju en kompis som fick in en film på SVT, och så jag har väl, ja, jag känner mig som någon slags outsider, men jag vill ju inte vara en outsider. Som jag upptäckte i 20-25 års åldern, liksom sakta men säkert, att kanske inte har liksom den här smaken som är så här godkänd från början. Jag har någon sån här, nej, det där ska vi ju, oj, det där, vi kan inte göra liksom som, vi kan inte göra som amerikanerna gjorde på 80-talet. Jag kanske inte är i spjutspetsen för film som är... Skulle man kunna säga att du har fastnat lite i en tidsålder som du tycker väldigt mycket om det, Per, eller? Ja, jag har, alltså jag gillar ju såna här manliga, gamla, hårda män. Ja. Helt klart. Där kommer jag inte på det. Och jag gör ju det. Och jag vet ju att jag har inga... Men å andra sidan, jag gillar kvinnliga krigare också. Mm. Så det är inte, det finns alltså kvinnliga hårdrockstjärnor och så jag har inte, jag tycker ändå att jag är home safe. Jag tycker inte att min smak är så himla, jag är ju hårdrockare från grunden. Nu håller jag på till och med att testa spara ut mitt hår. men jag tycker ändå att jag har ändå rimliga förhållningssätt. För det blir ju lite sådär när man håller på med film. Ja, men ta att man castar till exempel då. Ska man direkt börja casta och tänka att man ska blidka konsulenten? För då kan man ju, det kanske kan fungera till och med att man skriver ett manus om någonting som är ett viktigt ämne. Men om man har den här liksom amerikanska estetiken från 80-talet som jag har, jag har ju alltid varit stort fan av Arnold Schwarzenegger, då blir det lite sådär, men hur ska jag göra? Jag har ju fortfarande inte helt kommit på hur jag bäst agerar på rätt sätt där, men jag vet ju att jag är väl en typisk sån här filmare som kanske lite extra måste tänka på det, men jag har svårt att, det är inte så att jag jagar efter. För att för mig handlar det om att, ja, men till exempel, jag såg ju Krigets vindar när jag var liten grabb och Krig och hågkomst. Så att jag, där fick jag, det var den tv-serien som fick mig att tänka som litet barn att det bästa att bli när man blir vuxen, det är kapten på ett stort krigsfartyg och sen ska man ut och gå ut i krig och sen ska man bli skadad och sen ska man komma hem och bli tillsammans med en sjuksköterska. Och hon postar om en och säger, vad bra kämpat, men nu ska jag ta hand om dig. Och sen så blir de tillsammans. Ja, lite sådär. Jag har den där, haft det där, den filosofin från, ja, jag blev inspirerad av väldigt mycket amerikanska hjältar. Det är så svårt att göra någonting åt den egentligen, den här smaken. För att den sitter som den sitter. Men jag, återigen, jag tror att om det gällde på riktigt liksom, att man ska göra en film om främlingsfientlighet eller till exempel lyfta fram kvinnor eller främlingsfientlighet eller någonting annat som är viktigt, så är jag övertygad om att jag skulle kunna göra väldigt mycket bättre. Att jag skulle kunna gå in och bara, nu är det här viktiga saker, nu måste vi göra det här. Men jag känner inte att, jag har inte, fortfarande inte den energin till att, jag känner att det finns andra som gör det väldigt bra. Då tänker jag lite grann att jag kanske också kan göra någonting om något sån här svårt ämne. Men jag måste först liksom få mitt
mina pilar iväg. Jag måste fixa väg, liksom kasta mina snöbollar på något sätt mot det sånt jag tycker är viktigt. Till exempel 78 som jag höll på med, en dramafilm som jag gjorde, socialrealism, som jag gjorde då i totalt det var ju 10 år som jag höll på med det vid sidan av jobbet. Där tycker jag att jag, där känner jag att jag vann. Det blev ingen film som blev sedd på SVT. Det blev ingen film som kom in på någon biograf. Men jag hade ett par visningar som jag gjorde så gott jag kunde. Och då kände jag liksom att jag fick en liten syl i vädret där. Med sådana grejer som socialt utanförskap. Så att jag känner liksom att socialt utanförskap och sånt. Att jag tycker att jag har verkligen sådana delar i mig som filmare. Men jag är väl inte den här som platsar in riktigt när det ska bli liksom jättekult och automatiskt så att säga. Man passerar direkt någon slags gate. Jag är väl en sån här som man sätter upp en gate. Vad är det här för kille egentligen? Han får nog stanna kvar där utanför portarna. För att vi vet inte fan vad han gör om han kommer in och här, men jag menar, kolla på hans smak, han är helt vansinnig. Men jag tycker ändå att jag home safe ändå. Ja, väldigt långt förklarat här, men det är så jag känner i alla fall. Ja, alltså om man bara utgår från dina influenser där lite, Per, alltså Braindead bland annat, enligt mig den bästa splatterfilmen som någonsin har skapats i världshistorien. Jag är inte så mycket för skräck, men den filmen är ett mästerverk i sin rätta mening. Alltså det finns ingen bättre splatterfilm i min mening. Jocke har ju lite bättre koll på skräckfilmer och är lite av poddens buff på just den punkten. Men det jag tänker just kring att du nämner Braindead där, bland annat, och mycket Peter Jackson tidigt där. Tror du att du... Alltså, vad är i slutändan din ultimata film som du skulle vilja göra då, Per? Du pratar väldigt mycket om olika influenser som du har där, som sagt. Ja, jag hade ju faktiskt en filmidé en thriller som jag började skriva lite grann på, som handlade om en man i, svensk man i 45-50 års åldern som var utomlands på ett hotell och att det skedde ett sprängdåd utanför hotellet. Och det var en väldigt, väldigt hård snubbe som då i slutändan på något vis skulle kolla varför det här hände. Så thriller gillar jag. Jag fick frågan en gång av en vän som är med i den filmen jag håller på med nu. Och frågan om, ska vi inte göra en krigsfilm? Och då var jag såhär, det kommer bli ett jäkla helvete, för att specialeffekter och sånt. Jag insåg det här att det kommer sluta med två, i bästa fall några killar och förhoppningsvis någon tjej också som är ute i skogen. Men jag har sett sådana där försök som, det är väl framförallt killar som gör sådana generellt sett, och det kan vara bra kamera, men det blir så jäkla det är svårt att lyfta upp det så det känns som en större film, vilket jag anser att en film ska kännas stor, även om den är gjort med små medel. Den ska liksom bli stor, men att det blir som, det blir bara krig i slutändan. Så då är det lite enklare kanske. Jag skulle väl kunna tänka, varför inte göra en film om en krypskytt i huvudstaden eller någonting sånt. Sånt är mycket enklare att göra, men då finns det ett problem vilket jag gick igenom med den här filmen. Och det är när du gör våld, alltså när du använder våld i film, vilket jag har lite grann i den här filmen då, mer av övernaturligt inslag, då måste man ha upptäckt det. Jag upptäckte det. Andra kanske inte har det här problemet, men jag upptäckte att
att jag fick massor med dilemman. Bara det att om man gör att någon dräper någon annan, att folk kan tolka det på så mycket olika sätt för, utöver, ja, jämfört med hur du själv ser på det. Mm. Så att, ja, så att jag inte, jag är lite sådär våld, ja, det är verkligen lite så här, jag tycker det är som att okej, okay, jag gör det. Men jag har varit väldigt rädd för hur andra ska tolka in saker. Beroende på att jag, ja, jag gillar till exempel Ken Loach och har gjort då en socialrealistisk film. Har ganska mycket tankar och funderingar om samhällsfrågor. Jag är väl lite rädd då att jag blir placerad i något fack. Men i bästa fall kanske jag skulle bli någon slags mini Jan Geo. Ja, men alltså, ja. Jag tror att egentligen när allting kommer till krita där, Per, så visst, folk kommer tycka olika kring filmer och folk har rätt till att göra det, men jag tror ändå att i slutändan så måste man ändå kunna göra den filmen man vill göra i slutändan också. Ja, precis. Men jag gick faktiskt igenom en process i den här filmen där jag grubblade väldigt, väldigt mycket. Jag har ju kompisar som har tyckt och tänkt lite grann och vet hur, vad jag har för tankar och åsikter om både det ena med det tredje. Och lite så bara, aha, lite så här, du vet, man kan få en liten sån här blick. Ja, men du kanske, ja, du vet, man får bara en blick. Ja, jag vet vad du menar. Att man är fel ute. Ja, och, precis. Men då kan jag säga så där bara förenklat att ja, om jag gör en actionfilm, det hade svensk actionfilm, ja, det blir väl lite åt Carl Hamilton-hållet då i så fall. Inte säkert att det blir en sån här underrättelseofficer som han, men ja, det blir väl någon slags machohjälte i slutändan. Men det skulle kunna vara en kvinna också, om jag kände att jag verkligen ville göra det. Ja, det är nästan, då kanske man känner att man blir avrättad om man, hur ska den här mannen som kanske gillar amerikanska actionfilmer, han gillar stereotypiska tuffa manliga hjältar. Mm. Ska han gå in då? Han ska gå in i kvinnans sitt. Men jag tror att jag skulle kunna klara det. Men jag tror att man måste släppa det där med, eller jag har börjat komma dit. Man måste släppa. Det är bra att tänka på att man ger ändå, drar man med folk i ett filmprojekt och får man folk att titta på en film, så måste man vara beredd på vad folk tycker och tänker. Så man måste, det måste man ha respekt för. Att man skickar ut någon slags signal eller någonting. Det kommer vara en del som grubblar över det. Då tycker jag att det måste man vara ödmjuk över. Men man kan inte stanna där. Man får på något sätt säga till sig själv att det här det blir inte bättre än så här. Jag råkar ha den här smaken. Det är som det är. Ja, precis. Mm. Det går ju inte att hålla på och vända sig fram och tillbaka hur som helst. Man måste ju ändå på något sätt vara sann mot sig själv i slutändan också. Så jag förstår exakt vad du menar, Per. Mm. Ja, precis. Jag kan liksom inte styra över smaken ser ut som den gör. Men om någon då, och jag tror knappast någon sitter och lägger sin vakna tid på sitta. Oj, det är så jobbigt nu. Per Larsson, han gör en film som, ja, kanske inte ens går upp på biograferna. Men det är så jobbigt med hans smak. Jag måste verkligen baktala honom. Han är så, åh jävlar, nu håller han på igen. Men man får ju den känslan, för man är ju helt ensam än, så det blir det så där. Men i en sån diskussion, då skulle jag kunna säga, ja, men jag gillar faktiskt den här filmen och den här filmen och den här filmen. Så du har fel om mig. Jag är inte till exempel antifeminist eller sådär. Jag är definitivt med på den där fighten och göra så gott man kan. From the coast of gold, across the seven seas, I'm traveling on, far and wide. But now det är ändå lite grejer runt om som gör att det kan bli lite lattjo lajban i lådan.
så i första hand är det frustration. Och sen en sån här patetisk del som inte går för bort än så länge helt och hållet. Man vill vara cool. Man vill vara lite som en rockstjärna. Fast nu är jag ju mera... Jag har ju liksom filtrerat bort det mesta av den skiten. Så jag förstår att det är en återvändsgränd. Det går inte att gå runt och tänka att om jag gör bara den, eller om jag målar en tavla och den är asnygg, då ska jag liksom... Då ska det komma en brud och bara... Ja, men fy fan! Ja, men jävlar vilken tavla! Ja, fan, det är jag som har gjort den. Ja, men du! Fan, ja, du och jag måste gifta oss såklart. Ja, men det där är löjligt. Det där, så kan man inte gå runt och tänka. Men jag vet ju om det, så därför jag tror att det är ganska lugnt ändå. Det låter lite som Nicky Six där i Mötley Crüe som börjar lira bas i bandet enbart för att skaffa tjejer liksom. Ja, det är jättetragiskt, och det värsta med film är det, eller på den här nivån jag har varit, så i och för sig det var bättre än att vara med i Filmcentrum Stockholm, men sen lades ju det ner i Stockholm efter ett tag. Man kunde hyra till bra ut, bra, helt okej priser, de var faktiskt jätteschyssta. Sen fick man fick ett sammanhang. Man kunde verkligen gå runt och känna sig som en filmare. Filmbasen finns idag. Men jag, och all heder till det, men jag har liksom, för mig var Filmcentrum coolare. Jag trivdes i den miljön. Jag kunde lättare navigera. Filmcentrum var lite argare. Det var också, utan att gå in på politik, de hade också så här lite... Ja, han som Stefan Jarl som skrev medlemstidningarna, skrev arga texter om samhället och samhällsfrågor, och då kände man ju sig också lite cool om man satt med kaffekoppen att ja, det är bra Stefan, här sitter vi, kämpa på, ja. Ja, men här är det Lattjo Lajban från början, det är helt galet från början, därför att här har vi en kille som Stefan Jarl som skriver väldigt argsinta texter i medlemstidningen. Och Filmbasen känns lite ändå mer neutral, alltså lite mer finlämmade. De skulle säkert säga nej, vi är jättearisinta. Men jag upplevde faktiskt att det var mer alternativt. Jag upplevde det i alla fall. Ja. Mm. Yes. Men ska vi hoppa till filmen som du håller på med nu då, The American in Stockholm. Det blir lite annan genre än ungdomsdrama eller vad man kallar det i förra riktiga filmen så att säga. Ja, precis. Ja, exakt. Och ja, den filmidén kom jag på 2015. Jag var som vanligt väldigt frustrerad. Och det började bli riktig manlig frustration där, så jag tänkte, vad i helvete, nu ska jag fan i mig ge dem jävlarna. jag tyckte att jag borde ha fått mer vinning. Jag borde, ja, nu menar jag inte bara att jag skulle ha mött min fru efter 78, utan jag menar att utöver det borde ha kommit det borde ha blivit mer framgång för mig. Och då kände att okej, nu är det som det är, men då ska jag gå in i ett område som jag har lite mer, som jag ännu mer kött på benen, som där de inte riktigt kan komma åt mig då. Och nu menar jag, vilka är de? Men det är den här känslan av att man känner liksom som att en del bara tjoff, puff, får ett filmstöd. Och sen går man runt och är arg. Och man känner att man, ja, det är någon konstig outsider feeling. Då kom jag på det att först och främst tänkte jag faktiskt väldigt kommersiellt. Jag väljer en titel som helt i ärlighetens namn kanske har bättre, eller som har bättre förutsättningar att folk tittar lite extra på. I alla fall i USA. 78 var en lite märklig titel. Även om vi gjorde den som webbserie och heter Kär i Linn, som finns gratis att se på YouTube. Så då blev det mer hårdrocks, min hårdrocksmentalitet kom in.
jag tänkte att jag måste positionera mig ännu mer. Alltså, nu låter det ju jättetråkigt, men jag tänkte faktiskt väldigt marknadsföringsmässigt. Jag måste hamna i min rätta miljö där mina polare är. Och då menar jag både killar och tjejer. För jag tycker inte hårdrocken och horror och fantasy är någonting som är en killgrej. Tjejer älskar ju sagor. Många tjejer gillar att skriva, och det finns ju flera exempel på fantasyfilmer som tjejer gillar. Jag menar Ronja Rövardotter, visst, den är en gammal film, den älskar ju, det är en av mina favoritfilmer. Men du har ju den här Harry Potter till exempel. Så jag kände då att okej, det här med socialrealism, det verkar ju liksom, det är ingen som riktigt bryr sig om så här, om filmen. En del tycker att det är lite butter kanske att göra en sån film. Men så att och så vill jag gå in med glädje. Jag vill inte liksom ha den här sorgsna känslan. Jag vill verkligen ha kul. Jag gör någonting som är kul, och sen så gör jag någonting som är, jag gasar på hjärnet åt det håll som jag vet att jag kan komma hem till och landa. Och då tar jag såna saker som jag vet att jag verkligen anser mig själv vara bra på. Horror och fantasy och så. Och först då titeln och sen tankesättet att så amerikanskt det bara kan bli, bara fullt tryck i lådan. Och sen, men ändå liksom, ja, det blir ju ändå en svensk film, om det nu är så viktigt. Eftersom jag har ju filmen. Men jag ville gå in där jag trivdes mer och hade kul. Och sen under den här, alltså då skrev jag en story då om en kille, en amerikansk författare som heter Gary Frostner, som bor och vantrivs i New York. Man får inte se han så mycket, han får inte se någonting än så länge. Vi håller på med filmen, men man får bara se att han flyger iväg till Stockholm. Och där möter han ett gäng bohemer i ett kollektiv i Bagarmossen utanför Stockholm. Och där det här hippiekollektivet är intresserade av ritualer. De är också intresserade av det övernaturliga. Sen är de lite crazy. Han besöker de här, det är gamla vänner till honom. Han har varit tidigare i Sverige. Och kommer då till huset som en av karaktärerna, Kenneth Nilsson, spelad av Mattias Blad, leder. Han är ledaren för det här hippiekollektivet. Och han vill göra någonting igen som man gjorde i början på 70-talet. 1973 i Bagarmossen. Alltså 1973, det här är ingenting som hänt i verkligheten. Så, men i filmen då, i alla fall. I filmen 1973 i Bagarmossen fanns det ett antal hippies som gjorde ritualer. Och alla dog, utom en. En försvann. En av dessa individer försvann. Och de har en föreställning om att ritualen ändå lyckades. Även om alla dog utom en. Som en framgång, därför att en person fick evigt liv. Och ja, de är ute efter att få evigt liv genom att göra ritualer. Men vi håller på med, vi har fortfarande kvar lite grann att spela in där, vad det är som försiggår i huset. Men det är grundkonceptet i alla fall, att det är det som Kenneth vill i slutändan. Utöver de karaktärerna i hippiekollektivet så finns det tre andra personer, Hans, Ann, en även annan karaktär som heter Ray. De har bland annat ett samtal på en middag. Så det är då ett hippiekollektiv nu i modern tid som vill hålla på med ritualer igen. Och det är det som kommer att försiggå på hippiekollektivet. Hur det slutar kan jag ju inte berätta. Men
i slutändan, det vi leker med är ju, för jag har gått in i det här projektet för att ha kul och startat det projektet för att ha kul. Och jag tänker ju ofta på Ronja Rövardotter, att det finns någonting med, vi har ju så fina skogar här i Sverige. Det finns ju så mycket häftiga saker, det finns ju så mycket händelser i våran historia som man kan egentligen använda sig av. Fast vi gör inte det så mycket egentligen. Det är bara det att vi har lite skogsscener. Så vi går inte in i någon till exempel vikingatiden eller någonting som är ganska häftigt. Det skulle vi kunna ha gjort. Men det är mer känslan av skog och mystik. Och att folk kan få lite knäppa idé för sig. Jag vet inte om det var rätt, om jag beskrev filmen tillräckligt tydligt där. Hur tycker ni? Fick ni en rätt uppfattning? Ja, men det är ett hippiekollektiv som håller på med riter och saker kan gå snett så att säga, men man är ute efter evigt liv liksom. Ja, och Gary Frostner, han är ju deras vän. Så han kommer ju lite från sidan av då. Han är ju där för att han tycker det är trivsamt. Han vill återvända till sina vänner för att han är loose punk och han vill känna gemenskap igen. Och ja, han åker för att träffa sina kompisar. Så får man se hur det slutar då i filmen. Du har ju pratat mycket om just den här, de sociala frågorna som du haft i baktankarna, ja, i tidigare verk. Och även om man säger andra djupare ämnen. Känns det som att du har någon sån röd tråd i den här filmen där det är något specifikt du verkligen vill ta upp, eller är det här mer, det här är underhållning från början till slut med tanken? Ja, det är faktiskt helt klint underhållning. För jag vill inte ha någon sån här, gör man socialrealism så tar man någon, jag anser att man tar ett ställningstagande. Ja, man kanske säger till exempel så här, ja, det finns fattigdom. Det finns en annan fattigdom som vi inte pratar om. Eller man kanske säger så här, vi lägger inte tillräckligt med resurser på handikappade, särskilt rullstolsbundna. Och så gör man en film om rullstolsbundna. Och då kanske det blir lite, i bästa fall kanske det blir lite skriverier om det. Men jag kände att jag fick ur med allting där. Och om någon vill analysera då hur jag tycker och tänker så är man välkommen att göra det. Men jag tycker, liksom, nu räcker det för mig. Nu vill jag ha kul och jag gör en pure fiction. Och sen så är jag öppen med min smak och inte rädd för den. Bara för att jag tycker att ibland är det lite sådär, eller skitnödigt i Sverige. Att det är som att man alltid ska, i Sverige är det ungefär som att man alltid ska ha ett möte. Bara ett kollektivt möte, det känns som det. Och sen ska man liksom diskutera hela, man ska hålla med varandra hela tiden. Och sen så ska man på något sätt komma fram till att, ja men den här filmen måste göras. Vi tycker det är en bra idé att den här filmen görs. Och gör man en fictionfilm, Mats Helge var ju också han är ingen husgud, men han var ju en häftig snubbe på många sätt. Även om han lever ju, men han är ju försvunnen. Även om han fick gigantiska ekonomiska problem. Jag sitter och kollar på min bok här om Bruce Dickinson, hans biografi. Och jag känner att med den bottenplattan, heavy metal-plattan, då kan man, liksom, man tänker lite grann, ta bara lite Iron Maiden-låtar. De sjunger om krig och de sjunger om Run to the Hills och det är indianer och det ena med det tredje. Och det är garanterat vapen och det är pyramider och det är väl mumier och det är bara att köra på. Och då tycker jag att om man kommer in och faktiskt landar i den punkten, då kan man vara tryggare och bara säga att ja men okej, fan det är ändå så knäpp är jag inte. Det finns andra som håller på med det här. Skillnaden är att de håller på med musik. Och jag skulle ju kunna nämna
skräckfilmare också, men på något vis så just den här mentaliteten som man har inom horrorsfären, men man skriver texter och man faktiskt inte grubblar så jäkla mycket över det, utan nu vill jag skriva en låt om en Spitfire i en duell med ett Messerschmitt eller vad som helst. Nu vill jag göra det, eller vill jag göra en låt som handlar om ja, men ta Run to the Hills. Nu vill jag ha indianer och vita och försöka beskriva det då. Men ändå inte så det blir så här. Ändå så att det är en fiction-nivå och man kan skapa sina egna situationer. Så ja, återigen hamnar i den världen. Jag kan rekommendera Bruce Dickinsons. Jag får inga pengar av Bruce Dickinson. Han kanske ringer och blir arg på mig om man hör det. Han beskriver sitt liv väldigt bra och lite grann hur han har haft och så. Lite trevande runt och så. Så man är ju inte ensam om man kanske känner sig lite off med sin smak. Det finns andra som gör det inom både musik och film. Det är bara det att det är jobbigt i början och man måste liksom hitta dit där man hör hemma. Och sen så kan man ta det lite lugnt därifrån istället. Man blir ju varm i hjärtat alltså när man hör Maiden och Dickinson referenser. Det är... ja, jo, precis. Ja, men det är ju det. Jag tycker man måste, om man tycker det är tufft ibland, då måste man försöka hitta någon som man... Johnny Rotten har ju hjälpt mig jättemycket i hans perspektiv på det ena med det tredje. Men att man ser att andra har gjort saker. Och sen huruvida man lyckas lika bra tycker jag spelar mindre roll. Men att man ändå får hålla på. Det är ju det som jag tycker är viktigt. Men The American Stockholm, ni måste ju prata om... Ni har ju lite superstar som är med i filmen också. Ted Åström, va? Känd från, vad ska man säga, Olyckan, Sällskapsresan filmerna, Repmånad, vad är det mer han har gjort liksom? Hej på dig. Är du Sandtripsgäst? Ja. Platschefen? Ja, det är jag det. Vet du om att jag känner ägaren för Sundtrip? Jaha. Hälsa från mig då. Hej på dig. Sandtrip? Ja, hej på dig. Ja. Från fjärde våningen. Ner i poolen. Ring kliniken. Kan du inte reglementet, Larsson? Larsson kan inte reglementet! Ja, han har väl gjort lite grann med TV4alle med Peter Wahlbeck också. Sen var han ju med, han var faktiskt med i den här Bajen, de här Bajen-sketcherna som fanns på TV4 eller Kanal 5. Kaffebärs eller vad det kallas. Kaffebärs har han varit med. Så han har ja, precis. Hur kom du säga att han kom med i filmen överhuvudtaget liksom? Eller hur blev han aktuell? Ja, det var så här att jag satt i lägenheten och grubblade och tänkte att ja, men jag har liksom byggt upp en bottenplatta. Det finns tillräckligt med resurser för det här bra. Då hade vi köpt filmutrustning, jag och två andra. John Hedqvist är ju en filmare, men en annan kille. John Hedqvist är filmklipparen till den här filmen och min största samarbetspartner. Men sen så hade vi ju, vad heter det? En annan, Christer Salsten, en annan filmare som ägde, vi äger en ett tillräckligt bra kamerautrustningskit tillsammans. Och jag kände att vi har resurserna, det här går. Men återigen, då var det här kommersiella, det här låter inte så romantiskt, det här kommersiella tänket, helt ärligt. Jag tänkte att vi har ju ändå gjort 78, jag och John Hedqvist och många andra duktiga skådisar. Vi har gjort det. Det är bra. Det var väldigt nära att komma in på SVT två gånger. Och vi föll på målsnöret bägge gångerna. Men den är bra. Och det är bra. Och särskilt med tanke på förutsättningarna är det suveränt. Då tänkte jag att nu kommer vi, eller i alla fall John då. Det här kommer hålla. Men återigen, nu tänkte jag skitsamma. 78 tänkte jag. Då ville jag ju liksom ha upp den på biograferna och SVT. Men jag tänkte, nu skiter jag i den här. Det är en bonus. Kommer den upp på biografer eller kommer den in på SVT, då är det bonus. Vi kan ordna egna visningar. Vi kan göra egna t-shirts. Vi kan göra en egen hemsida.
vi kan kämpa på och det är faktiskt coolt och det är kul. Då får det väl vara så. Men bottenplattan var gjord och sen kände jag att nu jag vågar prata med kända skådisar, insåg jag. Jag hade väl härligt talat tagit ett glas vin. jag var inne och rätt flöde. Jag hade tagit det väldigt lugnt under dagen, men jag kände någon slags stämning att nu jag har fot på fötterna här. Så flög han bara in i huvudet, Ted Åström, som jag alltid ansett, helt ärligt, är en, ja, jag anser ju att han är totalt sett Sveriges bästa skådespelare, totalt sett menar jag, att han har gett mest avtryck på mig. Han är liksom en skön, en härlig skådespelare som också vågat vara lite, har gått in i det alternativa med Peter Wahlbeck som också är en kontroversiell komiker, men han har vågat vara lite, gå lite, treva runt i lite andra marker, och då tänkte jag han och Zäta, kanske något mer i Zäta-TV också, men i alla fall han kan jag kontakta, han kommer inte avrätta mig i alla fall. Vi får väl se vad som händer. Men jag gjorde bara så att jag sökte på han på Facebook. Nu hoppas jag inte alla massa människor börjar kontakta honom på Facebook. Jag sökte han på Facebook. Och sen så, ja. Så skrev jag då. Hej, vi har den här filmen på G. The American in Stockholm. Skrev så professionellt jag kunde. Och inte, någon sån här, inte med något skämtsamt linne. Utan det var fullt allvar här. Då, men ändå med glädje. Och beskrev handlingen. Väldigt bra beskrivet måste jag erkänna. Och sen ja, lite skrytsamt, men jag kände att det här är bra skrivet. Det här är liksom det bästa, bland det bästa jag kan uppnå. Och sen skrev jag det, fick inget svar. Det gick väl en vecka, kanske en och en halv. Testade igen, skrev. Nästan som en man med en ubåt, man skickar iväg liksom torped. Ja, precis. Då sätter vi in den andra laddningen här. Får vi någon träff här? Nej. Dröjer. Okej. Okay. Då kan det ha varit så att det blev en tredje gång jag skickade. Det kan ha varit så att han svarade på tredje. Antingen andra eller tredje. Och då får jag ett svar från Ted Åström. Och sen gick det. Han accepterade mig. Ja, tog det seriöst. Väl extremt professionellt. Vi styrde upp en fika på Mariatorget. Och jag träffade han. Det är klart att åren har ju faktiskt gått. Det var ju länge sedan han var med i Repmånad. Som jag tycker är hans... Ja, för sig, jag tycker han är lika bra i Sällskapsresan som Repmånad. Men det har ju gått lite tid. Ja, jag träffade han, kände ju igen honom. Man blir ju äldre och så, men jag kände direkt bra personkemi med honom. Men det var ändå den här professionella hållningen. Nu tar jag den här fikan med Ted Åström, beskrivs så professionellt. Jag gör allt jag kan, men jag står upp för mitt projekt. Jag viker inte, utan det är ändå Per Larsson. Och jag kände att jag hade gjort så pass mycket att jag hade accepterat mig själv. Min självkänsla var ändå tillräckligt stark. Jag hade liksom fått lite smällar i sidan och så. Men jag hade rest mig ur den askan och tyckte, men fan, det går ändå. Och då, ja, han lyssnade och sen så, ja men vi gör det här. Och gjorde jag vad jag kunde för att med min lilla filmplattform med John Hedqvist försöka skapa så bra deal för han. Alltså det har ju med att göra med tid. Hur mycket tid han kan avsätta. Vilket jag kan absolut inte liksom boka in Ted Åström. Han fick lite betalt av oss. Som faktiskt mig, det var inte John Hedqvist som betalade. Men ändå, det var väl någon slags någorlunda rimlig summa. Med tanke på omständigheterna. Bara för att ändå hålla en professionell nivå.
Och det är där det är så himla svårt med pengar. En del har mer pengar, en del har mindre. Jag har mindre pengar i det här tillfället. Det kan gå upp och ner för alla i och för sig. Så det gick faktiskt smidigt och han var lyhörd. Men professionell rakt igenom. Det var ju inte så att vi gick och drack bärs eller någonting sånt. Vilket man kanske, eller i alla fall jag när man är yngre som filmare. Man har liksom, eller det är lätt att ha en sån uppfattning. Vi dricker bara lite bärs och sen går det kanon. Vi bara filmar lite grann, sen så blir det bra. Sen så festar vi och sen så blir det skitbra. Men jag ville ju hålla det på den toppnivå som är möjligt. Och ja, planerade så bra som möjligt. Och sen hade vi en inspelning då på en pub som hette Carmen. Och de var jätteschyssta med oss. Så ja, och han var nöjd med den inspelningsdagen som vi hade. Och ja, det gick jättebra. Och sen så var det klart och... Vi har ju inte haft någon egentlig kontakt på det viset utanför att jag har meddelat honom att skickat meddelande att filmen håller på att bli klar. Han vet om att filmprocessen är på G och att det går mot slutproduktion. Han kom och gick som en cowboy kanske kan man säga. Det låter ju fantastiskt. Ja, precis. Ja, men han kommer ju där ur en bil. Kanske var lite sen, inte mycket. Men det hör till, så att säga. Ja, men han var väl inte lite sen. Kanske en kvart, jag vet inte. Men det var en fantastisk upplevelse eftersom att jag tycker att han har funnits i skymundan. Och jag tycker att han har varit underskattad och jag tycker att han har en utstrålning som är cool. Och sen kanske det är lite grann att man har fina barndomsminnen också. Så det är väl alla de bitarna föll på plats för mig. Och jag var ju såklart jättenervös att träffa honom eftersom han är ju ändå... Fortfarande, han är ju en välkänd skådis och jag har ju aldrig jobbat med en känd skådis, så det blev ju en process därigenom att ja, men det går att komma från en independent filmhåll där man mer jobbar med helt okända människor till att ha med en person då och hitta någon slags lösning, alltså, så bra win-win situation som det kan bli. Och vid det här tillfället så gick faktiskt Stellan Skarsgård utan förbi faktiskt där vi spelade den här pubben vi spelade in på. Så att det var faktiskt, ska vi inte ta in Stellan Skarsgård? Var det inte Stellan Skarsgård som gick förbi? Men då tänkte jag så här, då kommer ju min hjärna att explodera. Ta in den, Stellan Skarsgård, det kommer ju bli malfunction i nervtrådarna. Så att... Och som att han bara, ja men vad fan, ja han är Ted Åström här, ja men då är jag med också. Vi var ju jättenöjda och jag lärde mig någonting nytt och fick liksom känna och veta att det går visst att komma från ett typiskt independent håll med väldigt begränsade resurser fast man har byggt upp en, det var ju det jag kände mig trygg i, var ju det att jag hade byggt upp en bottenplatta. Jag kände att jag kunde visa Kjari Linn för henne, jag kunde skicka material och liksom safea, för jag ville känna att han skulle känna sig trygg. Och jag tror att det är väl en lösning om någon annan lyssnar på det här, att man kanske har någon fundering på någon känd skådespelare. Om man verkligen känner att ja, men det här är faktiskt bra det jag gjort, och då menar jag att det får inte vara att det känns för vobbligt och framförallt inte för dåligt skådespeleri. Då tror jag att man kan åka på kanske en käftsmäll, alltså psykologiskt, om man får ett nej. Men jag kände att jag hade grundplattan klar och då kunde jag göra den här grejen. Om det är någon som bara undrar hur jag tänkte. Ja. Mm.
Ja, men intressant. Det måste vara en bra känsla också när man liksom har byggt upp modet så att säga att fråga en sån skådis och sen går det så bra så att säga. Jo, precis. Det blev väl lite sådär. Det var ju precis då projektet höll på att kantra. Det var ju bara eller brista, för energin höll på att försvinna sakta men säkert. Det handlade bara om tid, så skulle det ta slut det här projektet. Men jag kände att, ja men, och jag ville ju ha med han som skådespelare som visste att han platsade in, han passade in i den känslan. Så, men det är klart, det blev ju också en liten så här, alltså de man kände, eller de man känner, man var ju, det är klart att man tyckte att det var kul själv, men någonstans i det hela så ja, vad ska man göra? Han är en känd skådespelare, jag är inte någon känd filmskapare, men den här resan måste jag ha gjort av andra, och även om det var för mig en jättestor grej, så kanske det kanske inte är så stor grej för andra. Det beror lite grann på vad man har för nätverk. Har man lite vänner och bekanta som är kända skådespelare eller så kanske det kanske blir lite lättare, man ser, men man har inte den här mytbilden om skådisen. Och någonstans är ju Sverige ett ganska litet land. Så det även, fast någonstans är det ändå, och kommer man från vännerbananhållet så blir det lite, ja eller vad, vilket håll, alltså i alla fall ett håll där man en novis, man är bara en vanlig snubbe eller snubbinna, så blir det ändå lite sådär att, oj nu ska jag, han var ändå med i Sällskapsresan, oj oj oj, det blir någon sån här grej, men de är ju människor också. Det är bara det att det sitter hårt inne, alla de här scenerna som de här skådespelarna har gjort. Det sitter så inpräntat. Och den här romantiken. Och kanske också föreställningar om att även kanske ett glamoröst liv. Eller kanske ett häftigt liv, spännande liv. Och mycket kul och sådär. Så ja, det kanske är bra att våga göra sådana saker. Som mindre filmare jag tror att det kan vara en bra grej för hela svensk filmindustri att yngre filmare kanske försöker hitta någon skådespelare som där man kan tänka att ja, men fan, nu har jag ändå gjort tillräckligt bra, jag kanske kan fråga den här personen, för nu tror jag så pass mycket, och det värsta som kan hända är att man får ett nej, då har man ju lärt sig någonting. Men jag tror att det är lite timingfråga, och man känner att man måste vilja ha den där skådisen och känna att den personen är en skådis som av olika anledningar passar in i den här filmen, handlingen som man har gjort. Ha den utstrålningen helt enkelt. Ja, det blir ju så till nästa gång, då kan du visa upp att man gjorde en film med Ted Åström. Ja, precis. Jo, jag vet. Men, det kan ju låta lite komiskt, men ja, men det är på den nivån. Ja, jag ska bara säga det att Ted Åström spelar en, just det, jag får inte berätta för mycket om det. Just det, karaktär. Jag tror jag för mycket i filmen. Han spelar en karaktär i filmen som sitter på en pub i alla fall. Pub/restaurang. Men om man säger, om du fick välja en annan skådespelare som inte är Ted Åström och som du gärna, vad är liksom drömskådespelaren med realistiska mått mätt i en film så att säga? Ja, alltså jag kommer efter den filmen så måste jag minst trycka på paus och bara coola ner lite grann. Jag vet inte, hålla på med keramik eller någonting bara för att ja, lugna ner mig. Men jag vill ju ha energin att göra en till film. Det finns ett annat till manus som heter Infinnelsen. Känner att jag kan liksom dra igång mig själv igen och då göra en film. Jag vill det, men jag har svårt att garantera det. Då hade jag ju, om jag skulle ha med en känd skådis, ja, vad skulle jag säga för namn? Jag gillar ju skådisar som, man får inte vara trött
på skådisen. Jag skulle inte, jag vill verkligen att jag har med den skådisen för att jag vill ha med den, inte för att jag tycker den är en skön person bara. Stefan Sauk är ju faktiskt en person som har en otrolig utstrålning. Gjorde en briljant insats i, vad heter den, i Vendetta. Men du har ju också då faktiskt Stellan Skarsgård. Och sen har du ju Peter Haber. Jag tror man kan lära sig väldigt mycket att jobba till exempel med Mikael Persbrandt. Jag tror man kan lära sig väldigt, väldigt mycket. Poddens husgud, Micke Persbrandt. Ja, precis. Men men det får ju inte heller bli lite att man svimmar när man ser skådisen. Man måste ju ändå kunna bara, ja, men det här går att genomföra. Det bästa jag kan säga är faktiskt Stefan Sauk, för att han har en lite råare approach. Det skulle väl i så fall, det är det närmaste jag kan säga. Det är jättesvårt. Ja, det är väl också en sån där som man inte har sett jättemycket av sista åren i alla fall. Även om någonstans här och där, men inte, man är inte ledsen om, så att säga. Nej, men Stellan Skarsgård var ju helt makalös och magnifik i Coq Rouge. Den här när han tar in på hotellrummet, det är ju briljant skådespeleri. Det fanns en period där jag tyckte Stellan Skarsgård var lite slätstruken. Men när han kommer in från rätt vinkel, blir positionerad i rätt miljö. Alltså just för att Coq Rouge, och det är intressant om man tar Hamilton-filmerna, man tar Stellan Skarsgård, Coq Rouge, Peter Haber, Mikael Persbrandt, jag vet inte, har jag glömt någon? Det är de, va? Eller har jag glömt någon? I rätt typ av film har ju Stellan Skarsgård, särskilt om man är med i en svensk film, alltså han hamnade verkligen rätt där som kommendör, kapten Carl Hamilton. Han kom in och jag anser att han är, ja, jag tycker att, ja, helt ärligt, jag tycker att han gjorde den bästa tolkningen av Carl Hamilton totalt sett. Och lite så här tystlåten, det här vemodiga sättet. Den typen av, just om man gör en thriller eller någonting, då tycker jag att det är den, då ska man ha en sån snubbe som Stellan Skarsgård, absolut. Man kan bara säga, var det lite James Bond-aktigt de filmerna, eller minns jag fel? Ja, det var, ja, fast det var ju, alltså, Fiendens fiende, det är ju ändå ganska kallhamrat gjort, alltså det är ändå, jag vet inte riktigt om det, ja, det går att göra svensk film på det sättet nu, men det är ganska, alltså eftersom det var mer kalla kriget, idag är det lite sådär, jag vet inte om vi är på väg mot någon sån här kallt krig, men det är lite, idag är det sån här clown, ja, men med Trump och med Nordkoreas ledare, nu kommer Nordkorea sikta kärnvapen mot Sverige. Ja, ja, men och Trump skickar också anfallsförband. Nej men det är lite pajesseri. Det var ju lite mer, jag tycker det var lite mer, men det är fortfarande en allvarlig värld vi lever i. Men när Fiendens fiende och de första Carl Hamilton-filmerna gjordes, då var det ju lite mera, kändes ju ändå, eller ja, jag tyckte att det känns som det här är på riktigt. Det här är ändå, vem vet. Det kanske finns såna här typer av, ja, just det, snubbar. Och det är klart att det finns ju helt klart människor i polisen och i militären som håller på med jätteallvarliga saker. Men jag tycker någonstans att idag är det lite, det är så mycket pajasseri. Men jag kan ju inte säga att vi ska inte gå tillbaka till kalla kriget. Men när de filmerna kom in så, Ja, det här med terrorister hit och dit, jag vet inte. Jag tyckte att det var lite mer gold om det kom in ryska ubåtar och
jag vet inte, kanske spetsnas och grejer. Det var lite mera, jag är så himla less på terrorister som alltid ska bomba. Alltså det är så jäkla tråkigt. Det är ju mera i en del av Hamilton-böckerna som jag för övrigt inte ens har läst. Den enda, jag har ju bara sett filmerna. Men där är det ju lite mera, ja, lite mer hårdfört. Det känns som att det är ett större totalt allvar. Om en bomb smäller av så är det jätteallvarligt och jättehemskt och jag avskyr det. Men det är värre om det blir en invasion eller någonting. Och, så att, ja, jag tycker väl att svensk film borde gå åt ett håll där man kanske skapade både kvinnliga och manliga karaktärer som är i miljöer som är lite mer allvarsam, lite mer så, mer realistiskt, men inte bara de här jävla bomberna, för det kan ju nästan vem som helst göra, alltså i en film då, inte på riktigt. Ja, det tyvärr kan ju nästan, det kan väl många göra. Man har sett det förut, så att säga. Ja, det blir okej, det var en bomb. Men det var en bomb, det är inte liksom fem stridsvagnsförband som anfaller eller någonting sånt. Vi har ju inga krigsfilmer heller i Sverige, så att, alltså inga egentliga, men det kanske beror på resurser, men man kan, kanske kan finnas andra grejer, man kan, andra vinklar som man kan komma in på. Men nu är jag ute i skogen och ja, men det finns inte så mycket horror fantasy heller, måste man ju säga, i Sverige. Så därför tycker jag att den här filmen som håller på med nu låter intressant, så att säga. Mm. Ja men vad kul. Jag hoppas ju att man vet aldrig när man gör film på den här nivån. Man vet aldrig vad som händer. Men i bästa fall kan det vara så. Man kanske inspirerar någon. Även om det bara är en person, så är det otroligt, tycker jag, jätteviktigt. Man kanske får någon annan att bli lite gladare. Och sen tycker jag tycker personligen att man inte ska vara så rädd. Vi har så mycket, jag har ju en jag har haft lite, jag tycker man skulle kunna göra, eller ja, typ göra någon film, eller jag skulle väl kanske kunna tänka mig någon film om, som utspelar sig i början på 1700-talet eller någonting, eller slutet på 1600-talet. Det finns ju en ny bok av Niklas Natt och Dag som heter 1973 som är jättebra, beskriver Stockholmsmiljö jättebra, år 1793. Alltså det finns ju, vi har ju jättemycket grejer som man kan, miljöer man kan gå in i. Men det kanske också finns lite grejer, om vi tar vikingafilmer till exempel. Då kanske det är ganska många som är räddhågsna då, om man ska göra en vikingafilm. Då blir det lite, men vänta nu, då kanske det faktiskt inte är politiskt korrekt. För att man är rädd för att bli framställd som någonting. Men då skulle jag säga till den personen, behöver inte vara så jäkla rädd. För att man kan känna sig trygg med, fan, om Iron Maiden kan ju för fan sjunga om hur mycket grejer som helst om England. Och sen har vi ju, det är bara att titta på hårdrock. Scenen i Sverige också, att ja, var inte så rädd, eller titta på Ronja Rövardotter till exempel. Den är ju ändå, ja, den är ju både gullig med rumpnissarna, och sen så har du ju de här flygande korpkvinnorna eller vad det är för någonting som kraxar. Alltså det går ju, om man nu är rädd att göra riktigt allvarsam med fantasyfilm i Sverige, ja, men fan. Gör några egna varianter av rumpnissar. Typ. Alltså, om man inte gör det gulligt. Alltså, det går ju att göra. Och mer fantasy. Jo, det saknas sådana grejer. Och jag personligen, jag vill inte ha för mycket. Jag vill väl ha lite mer Conan Barbaren stuket av någon Schwarzenegger. Men de som gillar det. Ja, men alltså de andra som gillar, nu ska det vara Harry Potter och gulligt, ja men det är ju bara att köra på det, för jag tycker också Harry Potter i och för sig är bra, men det är ju bara att använda fantasin.
Ja, precis. Man vill ha mer Arnold Stallone-stuket där, de typerna av filmer. Ja, jag vill ha det. Och ja, angående alla de här issuesen som finns då med, man kanske känner att det här är, varför ska jag skriva en, nu är det faktiskt svärd och blod och våld och grejer, men nu har det gjort så mycket amerikansk fantasyfilm, och vi har haft vad heter han, Alexander Skarsgård i någon sån här, den här vikingaserien som jag faktiskt inte har sett. Så det där är bara tankevurp. Det där kan man bara slänga i sopkorgen. Ja visst, alltså om man gör en film som, jag vet inte vad, där det står, nu vill jag att alla, jag vet inte vad, ska bara dra åt skogen och jag vet inte, men man ska inte vara så rädd. Det är bara att köra på. Ja. Yes, men jag ska ta lite, om vi går tillbaka till The American in Stockholm. Vi pratade lite innan här om ni kör lite hårdrucksduk där också genom att sälja in filmer och sådär. Kan vi ta lite om den biten? Ja, precis. Och då är det väldigt konkret att jag tänkte, det här är en lång process. Det här kan ta faktiskt flera år. Och det är inte säkert att det blir någon stor vinst på den här filmen. Men vi äger ju filmutrustningen, så vi tvingas inte hyra den. Utan jag har tittat lite grann och funderat, hur gör kreativa människor i Sverige, även om det sker i andra länder, vilka är de kreativa, alltså unga vuxna, hur gör de? När det gäller unga filmare i Sverige, kvinnor och män. Nu är jag ju för sig 40, så jag kanske inte borde alltid bara titta på det. Jag borde kanske inse att jag är ju vuxen man. Men jag kan inte förstå, eller jag förstår att SFI delar ut stöd till olika projekt. Jag vet att det är svårt att få de här stöden. Man måste försöka, tycker jag. Eller om man inte gör det måste man förstå varför man inte gör det. Men det enda sättet jag kan se en väg framåt för mig, det är det att skapa fysiska föremål som är kopplade till filmen. Och då kommer jag på det här med att hårdrockscenen i Sverige, såklart hela världen, men och ta black metal-scenen. Jag är ingen black metal-fan, men det är ju en utsatt scen. Alltså den är en scen som ja, det är viktigt för dem med deras t-shirts. Och de är måna om att ta hand om sin musik. Eller ja, och värdera det med vinylplattor och det ena med tre. Alltså förstå värdet av att köpa en vinylplatta, trots att den kostar lite grann. Men det är gjort av ett band i någon, kanske en liten svensk stad. Då. De här fansen köper ju då. De vill ju supporta den här gruppen som förmodligen kanske ofta inte alltid från början har så mycket pengar. T-shirts, vinylplattor. Vad har man om man gör en independentfilm? Jag kan ju inte göra vinylversion av filmen. DVDs tycker, då känner man så här, det är ingen som kommer att köpa mina DVDs. Det kan man göra fortfarande, det finns fortfarande ganska mycket DVDs, alltså människor som kan titta på DVD i Sverige. Men du kommer ju också känna det lite grann som att du ligger i bakvattnet. Så jag, i Japan har jag hört att det fortfarande är stort. Jag vet inte om det är fortfarande så. Men Blu-ray, ja visst. Allting går ju. Ja. Har du pengarna så kan du trycka upp Blu-ray och säkert ännu nyare format om det nu har kommit. Men det blir ändå lite grann med DVD, och även om det skulle vara Blu-ray, det blir ändå lite, även om det säger fysiska, så att då bränt en DVD, så blir det någon slags, ja fan, det är ju bara en DVD. Det är ju bara, i värsta fall ett tråkigt fodral om man är lite lat. En t-shirt, jävel, det kan man fan i mig fixa alltså. Det kan även en
väldigt korkad person lyckas med. Det är bara att gå till en sån här t-shirtbutik och sen så fixar man till, har man inte mycket pengar, men fixar 20 stycken, i värsta fall fixar bara en då. Men fixa det, ha dem hemma och sen så, ja, gör man en snygg, ta något cool film, liksom klipp från filmen, trycka upp det, ha ditt produktionsbolagsnamn, även om du känner det som att du inte har ett bolag, men liksom kör ändå en branding, alltså skapa ändå ett namn, och även om det känns som att du sitter och ljuger, kör det ändå. För det, någonstans så måste du kalla din verksamhet för någonting. Och sen så har du ju de här t-shirtsen. Och jag tycker väl att, nu vet, så funkar jag i alla fall. Om jag skulle ha en kompis som höll på med film. Som hade en snygg t-shirt. Och den kanske kostar 200 kronor. 250 eller ja, i värsta fall ännu billigare. Ja, det här, han eller hon håller på med en riktig film. Ja, men då kan väl köpa en t-shirt för att det är en bra kompis. Alltså, och sen kan det byggas på. Då går ju de här människorna runt med de här t-shirtsen, såklart. Och jag vet, ja, men det, man vet aldrig vad som händer. Det här är det bästa jag kommit på hittills. Det finns, alltså, såklart, hemsidan kan du fixa också. Nu tänker jag inte göra reklam, men det finns många bra alternativ där. För att göra en gratis hemsida. Och ja, du kan ju Swish-lösningen är ju såklart. Jag såg en var på en marknad idag. Idag så sitter folk och säljer på vanliga, när man säljer sina gamla prylar på marknader. Ja, men vad fan, det är bara swisha. Alltså det går ju att, det går ju liksom att komma starta. Jag tror att det går att börja sakteliga få en försäljning. Jag har bara lyckats sälja en DVD av 78. Och det är ju jättedåligt. Det var en kille i Bromma. Och det här var för massor med år sedan. Och den DVD:n var trasig. Så han mejlade mig. Ja, den var trasig, kan skicka igen. Då skickade den. Så kast har det gått för mig. Men jag vet ju om det. Alltså för det, jag tänker fortfarande, vilket jävla fan ändå. Han förstod hur bra det här är. Ja. Det blir lite som att ha en bandtröja fast för en film, så att säga. Det där Horrocks-kopplen kommer in då. Ja, men precis. Och på något sätt ändå få det fysiska känslan. För det är så mycket digitalt. Ja, du kan ju skapa en på en hemsida att man kan ladda ner filmen. Det går ju garanterat på något sätt. Och det måste gå att fixa någon slags Swish-koppling. Och det måste gå att, eller PayPal eller någonting. Alltså, men då är det ju frågan. Hur många tycker det är kul att ladda ner en independent film? Liksom, ja, jag laddar ner den här. Jag betalar 50 kronor eller 150 eller 250. Hur många tycker det är? Det är ju det här liksom. Man måste komma åt vinylplattehållkänslan. Men ja, det bästa jag har kommit på. Man kan väl kanske hålla på med keramik eller någonting. Jag vet inte. Men t-shirt är det bästa jag kommit på. Och det skapar någon slags känsla av att någonting händer i alla fall. Ja. Mm. Men om man vill stötta den här filmen och så här, köpa en t-shirt, vart vänder man sig då liksom? Då, ja, vi har ju inte hunnit ge ut den informationen, men man, så här är det på vår hemsida garyfrostner.weebly.com. garyfrostner.weebly.com. Alltså garyfrostner.weebly.com. Där kan man gå in och stötta filmen. Man kan i dagsläget stötta filmen antingen som guld eller silver stöd, och då kan man få en t-shirt faktiskt. Men det är lite larvigt skrivet som det är nu, men då kontaktar man oss och då så fixar vi t-shirten såklart. Men då har vi pratat lite om här vart filmen ska distribueras, så att ni att det, som en kamp med det. Men som jag förstod så skulle ni ändå ha en egen filmvisning, vart den än hamnar liksom i Stockholm. Eller kan du berätta lite om den delen? Ja, antingen får Årsta Folkets hus eller Filmhuset Gärdet. Och Årsta Folkets hus känns mer familjärt.
Ja. Får man slå ett slag för biotrean i Pite? Ja, för fan. Absolut. Ja, men biotrean i Pite, det är en kanonbiograf. Alltså, oj. Absolut. Är det Sveriges bästa? Jag måste säga att jag tycker att det är Sveriges bästa biograf. Därför att den... Ja, jag kan bara säga att det blev den bästa visningen när vi hade 78. Det blev faktiskt bäst kvalitet. Och sen kanske de blir sura nu på filmhuset. Men så var det faktiskt. Det var optimalt. Och filmen blev så här skönt mjuk. Alltså clean, mjuk, härlig, fin, krispig bild. Så ja, man ska ju stödja sin lokala biograf. Absolut. Ja, du måste köra en visning där. Då kommer vi garanterat att dyka upp, så att säga. Ja, absolut. Och om du hittar min framtida fru, ta med henne också. Då slipper jag hålla på med de jävla filmerna. Då kan vi lägga ner friden och göra någonting annat. Ja, exakt. Då kan jag bara, ja men vad bra, nu tar vi det lugnt. Nu ska jag få ju familj och bara, nu lägger vi ner kameran här, får andra hålla på. Ja. Ja, man älskar ju ärligheten liksom. Det är... Ja, exakt. Det är inget... Nej, men jag vill komma till en punkt. Men jag kan skoja om det. Men jag tror som, men det var någon av er som sa det här, att det var någon rockmusiker som sa att man startar band för att skaffa tjejer. Alltså, nu har jag kommit så långt att jag tycker ju det är kul att sitta och skriva. Det är ju kul att filma. Man har ju jättekul. Man alltså sitter och klipper när man sitter upp i efterklippningen. Man har ju väldigt mycket skönt garv. Och kan ju, ja, om man tar en glas whisky eller om man vill att dricka te eller vad man än gör, så kan man sitta och garva väldigt mycket. Och det blir ju alltid på inspelningsplats, så blir det ju alltid, händer ju väldigt mycket intressant, så det är ändå passionen. Men ja, har du någon historia från någon inspelning så där när det har gått snett eller som är lite anmärkningsvärd eller någonting annat liksom? Ja, jag har en historia från Hotell Alexandra, där när vi spelade in en scen där med huvudkaraktären och en annan karaktär, så råkade vi ha fönstren öppna. Alltså, vi gick och se in i det här hotellrummet. Och det ringdes, eller vi blev, receptionen ringde då till oss. Meddelade då till oss och undrade vad som hände i hotellrummet. Därför att det var en granne som hade tyckt det sett konstigt ut. Och tyckte det såg ut som att... Ja, att det var ett par som hade sex i... Jag tänkte att det är en annan typ av film. Ja, exakt. Precis. Så då garvade vi något otroligt. Alltså, vi har varit med om mycket galna grejer. Men det är väl det mest extrema. För att, ja, vi garvade åt det helt. Ja. Är det jobbigt att snacka sig ur den, eller? Ja, precis. Ja, men ja, vad ska man säga? Inga kommentarer. Vi pratade förra avsnittet lite om så här videobutiks nostalgi. Var du med om tiden där Videotime, Videopalatset och hela den biten? Absolut. Videopalatset, videobutiken som har varit där, vi har hyrt mycket film, jag och min bror. Ja, det var ju bra, videoteket, eller alltså videopalatset, videoteket, Videotime. Ja, men det var ju på Videotime man såg det här omslaget till Alien och bara ja, alltså det här ägget. Så, ja, men jag har jättebra minnen från de här butikerna. Det är inte samma sak nu när man ser, det blir så mycket online, men de behövs ju som ändå videobutikerna faktiskt. Jag pratade lite grann om det just i förra avsnittet, men just den här grejen att känna att man kommer in till ett ställe och så
lyckas man upptäcka någonting som är helt nytt som man aldrig har liksom ens tänkt tanken vad man skulle kunna se och ta hem det och sen se då det visar sig vara någonting som är en sån här fullständig överraskning. Så det är någonting speciellt med den känslan. Ja, ja precis. Ja, vi såg ju, ja, mina kompisar råkade hyra Salos sista dagar. Eller vad fan heter det? Ja, just det. Sodom eller Salos sista dagar, ja precis. Ja. Det var ju, ja det var ju en jäkla upplevelse. Nu var det ju inte så att vi satt och tittade på sånt i övrigt, men det var ju såklart en chock och finska vinterkriget liksom så här stor tjock dunk liksom tre sätter VHS. Rejäl. Ja men det är kul med dem. Fan, det är kul för en liten stad de här filmerna går ju runt så det är liksom det blir ju lite så här personligt eftersom man har ju förmodligen haft samma jävla kassetter eller många i Piteå har ju förmodligen haft samma kassetter i video med sina bilbandspelare. De känner varandra alltså. Mm. Exakt. Lite som Piteå i övrigt så att säga. Ja, jo, men det är ju det. Men det, vi har ju bra artister och det är väl bara att visst en mindre stad med sina för- och nackdelar men ja, titta på Norrköping. Det går ju att hitta ingenting att skämmas över. Vi har ju mycket bra prylar. Sen kanske vi kan komma på mer grejer. Vem vet? Ja, nej, vad säger ni? Ska vi börja avrunda eller har vi något mer som vill ta upp? Eller har vi glömt fråga någonting som du vill ta upp? Eller? Nej, jag var jättenöjd och jätteglad över att ni ställde frågan, därför att just den här upplevelsen när man är independent-filmare är ju det att man är liksom utträngd, alltså man är på så här, det är inte så att folk liksom står och knuffar bort den, men man är lite en mer utträngd position så man blir glad när andra också är intresserade av film, ja det kanske blir mer nätverkande med oss som är på den här nivån. Allt. Ja, det finns ju många som är intresserade av liksom independent filmer också, men det är ju inte det är som du säger, så som ett ställe som fångar upp det när man hittar igen grejerna som vet att de finns så att säga. Ja, men det är ju, men man måste ju ha ett öppet sinneslag. Alltså det är ju svårare kanske om man kommer från mindre stad i Stockholm blir man ju hela tiden. Alltså där är ju verkligen då är man ju hela tiden. Det blir bara så, på ont eller gott, att man möter människor från helt andra håll och kanter. Och man får jobba hela tiden med det här med att, okej, fan, finns det inga hårdrockare här? ja, men du, det är en ständig fight, liksom, att det är alla hårdrockare. Nej, men fan, vi ska sitta och prata om, jag vet inte vad, ja, men du vet, helt annorlunda ämnen. Ja, fantastiskt kul att du ville vara med. Sen som sagt, alltså, vi är en massa filmfans här, men det är ju inte så ofta vi som är en liten podd har chansen att faktiskt prata med någon som håller på med film, även om det är i liten skala. Så det är ju fantastiskt kul att vi också får bredda oss på det här sättet. Jo, men jag tror det. Alltså, jag vill ju jättegärna träffa er i verkligheten. Jag tror att det finns mycket, återigen, det här med, alltså, man kan träffa både filmare och filmintresserade. Om man känner att man är så ensam med sin smak och verkligen får, som jag får ju alltid kämpa jättehårt för att jag tar mig ju aldrig till Sweden Rock till exempel. Jag kan ju aldrig, det blir ju aldrig så att jag tar mig dit. Där känner ju jag, men här är ju, folk har ju samma musiksmak som mig. Men ändå, det är bra att utsätta sig och ja, det är jätteintressant att diskutera också med folk som har annan, särskilt om man har annan smak, är ju jätteintressant. Ja, men du är välkommen tillbaka sen när kanske när filmen är klar eller någonting kanske får göra en uppföljning. Ja. Uppföljning. Ja, precis. Ja, men jag ska ta och spana in era kommande program och lyssna och jag ser fram emot dem. Jag tror vi nog alla är sugna på att se filmen när den är färdig också. Absolut. Ja, absolut. Mm. Och ni är jättevälkomna. Jag ska ordna en bra visning och så kommer vi alltid till en viss nivå liksom där vi kan inte göra något mer. Men det är ju våran hemsida då, Gary Frostner.
www.weebly.com. Det är ju den som, om man då är intresserad av den här filmen. Mm. Där finns, där kommer information löpande om när filmen börjar bli klar och så. Ja, folk ser till att lyssnarna går in där och stöttar det projektet. Yes. Ja, det vore jättekul. Ja. Ja, men då får ni ha en grym kväll och så, ja, så ses vi i filmevigheten. Ja, på återseende. Absolut. Ja. Yeah. Okej. Okay.